Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Let's Play Banjo-Tooie. I förra avsnittet så gjorde vi klart Fireside så långt som vi kunde här. Och i slutet tog vi vår sista honeycomb piece i Hailfire Peaks. Och nu är det dags att se nästa dimension av Hailfire Peaks, för det finns ju två delar. Fireside och Iceside, och into the blue light we go. Let's go. Vad kan det vara för blått här då? Jo, det är nämligen det som representerar is. Och vi har några bekanta ansikten här. Jag håller på att säga insikten där, men har inte direkt kommit insikt till insikt om något än. Men de ville väl iväg till något lite kallare ställe. Jag som trodde rymden var tillräckligt kall egentligen. Jag hoppas du ser något bra ställe att landa därifrån. Och jag kan tänka mig att det är väldigt långt ner där. What's going on? Keep ship steady! Du har alldeles för odugliga förare på det här tefatet. Åh, det här kommer inte sluta bra. Och han är död. Never mind, I'm okay. Wait a minute. No, I'm not. I'm dead. Som jag dumt nog sa innan han konstaterade det själv. Men man behöver ju inte vara den mest smarta personen för att lista ut att ett så långt fall skulle döda vem som helst. Här har vi en knapp med en sån här symbol som är på de flesta grejerna som man slår på. Men vi kommer att behöva vara lite tyngre. Och det är inte så tungt i den meningen som Banjo och Kazooie ser ut i Nuts and Bolts. När de inte varit aktiva i typ 10 år och inte fått röra sig på länge. Utan det kommer att vara genom en förvandling som det kommer att bli möjligt. Och nu har också den här elddrakens brorsa märkt att vi är inne i hans privata område. Så att nu kommer han att skjuta sina balls. Han har riktigt hårda bollar den här draken alltså. Liknar ingenting av vad jag har sett sen tidigare. Nej, men det är bara att springa här och sno hans noter som han har försökt att hindra oss från att ta på ett effektivt sätt, trodde han. Men då kan man bara använda Kazooies ratata. Då kan man krossa mycket som är ömtåligt. Den här Jindron kan man ta på två sätt. Dels genom förvandlingen. För om man går in här och försöker gå till Jindron, så kommer det att vara luftmotstånd. Så Banjos starka björnben kommer inte klara av att nå fram till Jindron. Utan vad man kan göra då också är att ta ett ägg, om jag bara kunde få göra det i fred. Ska vi se, få sikta in mig här. Och så, men sluta anfalla mig när jag försöker ta den här Jindron och skapa mig lite mer framsteg. Då ska man skjuta den något sånt där mitt på huvudet ungefär. Så har vi 7 av 9 svarta Jindros. Bara 2 kvar. Så är vi redo för blast off. Men jävla jättis. Bara för att jag har en blue jätti så behöver inte det betyda att du ska anfalla mig. Eller min jätte är ju inte ond, men jag kan säga bara för att jag har en blue jätti så behöver inte de här jättisarna anfalla mig. Även fast de också är blåa. Och här har vi någon sån här som står och slår sig över bröstet hela dagen och tror att han är cool. Och vi vill gärna ha de här skorna som finns där bakom honom. Vad har ni fått tag i dem? That's nice. Yes it is, isn't it? Och du biter av tånaglarna på din fot. Ja, det är nog inte så bra för magen det där med såna där vassa naglar. Och inte så nyttigt heller. Men för att komma åt dem så behöver en sån där stor boll, isboll, landar precis på hans fot så att den svullnar upp och blir helt röd. Och så blir det ett eko som ljuder över hela Iceside i Hailfire Peaks. Och det där var rätt åt dig. Står man och väntar och tror att man äger något sådär, då kan man bli straffad genom att en sån där stor isboll kommer och träffar en. Men nu kan vi använda de här sugproppskorna som de väl använder i vissa tecknade serier för att rensa avlopp, antar jag. Så kan vi ta oss upp hit för bergsväggen.
Och det är också så här vi tar oss till den andra bossen i Hailfire Peaks. Jag kan inte höra ljudet så bra för jag har väldigt låg volym. Men det klarade ju sig. Vi tog oss upp dit med ganska så god marginal. Och han bor här inne i bergsväggen. Som är grön, så du kanske har något med grönsaker att göra. Då ska vi klättra upp här, så har vi isvatten. Han kommer att vara kall i magen. Chilly Willy, Cold and Icy Dragon är det nu alltså. Så att det är alltså motsatsen till varmt. Kan väl de flesta räkna ut, men i alla fall. He tried to eat us. Så att jag gjorde det av ren instinkt. Yes, please. I ordered an anchovy deluxe. Eller deluxe, jag vet inte. I'm sure you have. Give me my pizza. Det får du inte, men du kan få lite eldägg. Och det där gjorde ont. Kall is kan göra väldigt ont att få på sig. Men kan samtidigt vara väldigt skönt också om man är väldigt varm och behöver kyla ner sig. Och det är precis samma grej som bossen vi mötte i Hailfire Peaks här. Att man skjuter ägg på honom och sen kommer han att ta ut sin långa tunga och försöka slicka en. Det är hans sätt också att försöka ragga på mig. Flörtar du med mig eller? Du har i alla fall lärt dig det av din bror antar jag. Eller någon av er har lärt varandra det. Eftersom ni ändå gör samma sak. Så bara fortsätta skjuta eldägg här. Och springa runt. Bara att ha tålamod så kommer man att ta den här bossen som i en liten ask. Jag vet inte om jag sa det när jag mötte Chili Billy. Han här heter ju Willy, men man kan inte använda de här kanonerna hur många gånger som helst. Utan de kommer att, jag tror det är max 3 skott som man kan skjuta in i de där. Och jag får passa mig här nu för att jag håller på att dö. Jag är bara nere på 3 liv. Men det är bara 3 träffar kvar här, som ju också är det klassiska numret för vad bossarna behöver i Mario-spel. Då skjuter vi de sista äggen och Chili Willy är besegrad och det kommer ismål ur hans mun. Stop it, I don't want pizza anymore. I'll go and get a takeout instead. Hold on, you frosty fool. We've beaten both of you. Eller som jag skulle säga som Swedish Let's Play säger, fool. Eller den rösten han använder för Barrett ibland. Jag kan inte säga det lika bra. Självklart så är ju original oftast det som är det bästa. Och där har vi våran Jiggy. Våran hårt förvärvade Jiggy. Now which way is it to the fly through McJiggy's? Ingen aning, jag har aldrig varit där, men annars så antar jag väl att jag hade kunnat berätta vad som var vägen dit. Men samtidigt lite skeptisk, eftersom du försökte att skada mig. Jag fick trots allt springa över 2 olika delar av samma värld för att plocka upp min 58:e Jiggy, yay, det är alltid trevligt. Så ska vi se vad vi ska göra nu, om vi ska leta upp förvandlingen för den här delen av världen. För att den kommer vi att ha användning för vid flera tillfällen, men det där är knappast till användning just nu. Jag vill inte dö en gång till i av onödiga och korkade grejer. Men här nere så har vi en liten rutschkana som man kan åka ner för med rumpan i jag hittar inte ord, men med tanke på att i Hailfire Peak så var det passande att ha shorts. Men nu när vi har kommit till Icy Side så kan man tycka att det blir lite för kallt. Då borde spelet nästan ha gjort någonting så att man byter om till lite tjockare kläder när man går in i Icy Side. Så att inte Banjo Kazooie drabbas av 3 gradens hypotermi eller någonting. Och vi har en Jindo här i ett isblock. Hur den nu har hamnat där. I'm Mildred Ice Cube, but I seem to have misplaced my husband George. There was this terrible blizzard and he was whisked off into the sky. So, jag skiter väl i vad din man tog vägen. Och det här är lite sorgligt tycker jag. För att vi måste alltså döda en det här isblockets George fru för att komma åt den här Jindron. Och jag vet inte riktigt vad som händer om man liksom låter henne leva och man hittar hennes man. Vilket spoilers vi kommer att göra i sista världen. Så, men om jag bara skippar Jindros liksom så kommer jag inte kunna göra 100% på det här.
spelet. Så tyvärr Mildred, men jag måste göra detta. Arg, tell George his dinner is in the... Och jag har våran, har min Jinjo i isen. My Jinjo is in the ice, kanske du menar. Och här har vi en iglo som man kan ju fundera på var, vem som kan bo här inne. Men om ni var med och såg, om ni såg mitt avsnitt i min avsnitt från Hailfire Peaks eller Witcher World, så berättade fru Isbjörn att Boggy och hennes man nu bor här. Och vet inte riktigt var hon sitter, men hon är väl kvar i Freezy's Peak. Eller, inte Freezy's Peak. Det här är Banjo Tooie. Men i Witcher World och letar efter barnen fortfarande. Och det här ser ut, jag vet inte vad det här är för program. Någon tjock gubbe i kalsonger som jag aldrig skulle få för mig att ta på mig. De står och dansar. Men ni kommer kanske ihåg den här fisken som vi hittade i Hailfire Peaks. Som är varm. Den ska vi ge till Boggy nu här så att han får lite värme i sin mage. Han blir väl hungrig också av att bara sitta och titta på TV där hela dagen. I'm sure it has. Ja, den har bara en gubbe som står och dansar i kalsonger hela tiden. Så med 9999 kanaler som du sa att du har, så borde man väl tycka att du kan äta eller kolla på något lite bättre än det där. Med tanke på att det är ganska många alternativ ändå. A big hot fish would be great. Vilket du får här. Och genom att vi ger honom fisken så hostar han upp en jiggy. Så mysigt. Alltså du borde ha lärt dig från förra spelet att det inte är bra att äta jiggis. För att då kan det bli jobbigt att andas. Och i värsta fall så ligger man på marken som i förra spelet. Och det kanske var fisken som svalde jiggin och som gjorde nu att Boggy nu hostade upp den. Men i förra spelet när vi dunkade på hans mage så blev han ju lite grann smalare av att vi gjorde det. Men nu så blev det inte någon direkt skillnad av det. Nåväl. I nästa avsnitt av Banjo-Tooie så fortsätter vi att utforska Hailfire Peaks Icy Side. Och kanske går till Wamba här borta, hon som har sin hydda här nu i en lite kallare miljö än vanligt. Och kan ta Warpadden här också lika bra. Och vi har en knapp här borta som gör att vi nu kan åka till tågstationen, eller öppna tågstationen i Icy Side. Men det tar vi nästa avsnitt. Det kommer vara en hel del grejer vi behöver göra. Så tack för att ni tittat. Ha det gött allihopa, så ses vi i nästa avsnitt. Ha en fortsatt bra dag. Hej då.